Vi ska prata om att avläsa och rita i det komplexa talplanet. Vi ska ta reda på vad händer om man multiplicerar respektive dividerar ett komplext tal med talet i. Så vi börjar med att vi ska multiplicera det komplexa talet. Z är lika med 3, cosinus 30 grader plus i sinus 30 grader med det komplexa talet i. Och det första vi måste göra är att skriva talet i på polär form så vi kan utföra den här multiplikationen. Och då kan man då rita ut det komplexa talet i det komplexa talplanet. Så vi ritar ut här som en vektor. Vilket innebär vi ser att den har ju längden 1 och så kommer vinkeln att vara 90 grader. Det vill säga argumentet är 90 grader. Så talet i skriver det som absolut belopp av 1, cosinus och så argumentet 90 grader plus i sinus 90 grader. Och då utför vi den här multiplikationen. Och då multiplicerar vi absolutbeloppen. Det blir 3. Sen får vi då cosinus. Och så adderar vi argumenten. 30 adderat med 90 blir 120. Så argumentet blir 120 grader. Plus, och så får vi i sinus. Samma argument, 120 grader. Och då ska vi kolla lite närmare på det här. Vi kollar då att absolutbeloppet är 3, vilket är samma som det tal som vi hade eftersom absolutbeloppet på talet i är 1. Så vi har samma absolutbelopp på vår produkt, så det är oförändrat. Och så kollar vi då på argumentet. Vi ser då att eftersom talet i alltid har argumentet 90 grader, ja då kommer vi lägga på 90 grader på vårt argument av z. Så vi kan se det som att multiplikation av ett tal z med talet i innebär att absolutbeloppet är oförändrat medan argumentet ökar med 90 grader. Eller om vi har i radianer så ökar argumentet med pi halva. Det kan vi se om vi ritar ut med två talen också. Vi ritar ut z. Och sen tar vi då i multiplicerat med z och då kommer det vara precis samma absolutbelopp och vinkeln emellan dem kommer att vara 90 grader, vilket innebär att vi vet att vi multiplicerar med talet i om vinkeln mellan två stycken komplexa tal är 90 grader. Då går vi över till division. Dividera det komplexa talet. Vi tar z lika med 3 cosinus 30 grader plus i sinus 30 grader. Med det komplexa talet i. Och då har vi ju skrivit i på polärform. Och sen utför vi då den här divisionen. Och då tar vi absolutbeloppen 3 dividerat med 1. Vilket blir då 3. Sen har vi cosinus. Och så har vi argumenten 30 minus 90. Vilket blir då minus 60 grader. Plus i sinus minus 60 grader. Men då lägger vi på en period så att vi då kan skriva det i positivt värde på argumentet. Så vi får 3 cosinus 300 grader plus i sinus 300 grader. Och då kan vi kolla vad händer då med absolutbeloppet på våran kvot. Ja, det är ju samma som våra tal eftersom vi delar ju med 1 så det kommer alltid ha kvar samma absolutbelopp. Så absolutbeloppet är oförändrat. Medan argumentet, ja då såg vi att vi hade 30, sen minskar vi då med 90. Så argumentet kommer alltid att minskas med 90 grader när vi dividerar med talet i. Så division av ett tal z med talet i innebär att absolutbeloppet är oförändrat medan argumentet minskar med 90 grader. Eller då, om vi har i radianer, det minskar med pi halva. Och det kan vi exempelvis se en bild på här. Om vi har våra tal z och så dividerar vi det med talet i. Då kommer vi ha samma absolutbelopp, men argumentet minskar med 90 grader. Vi tar ett exempel. De komplexa talen z1 och z2 är givna enligt figuren. Det ser ut på följande sätt. Så här har vi z1, här har vi z2.
Bestäm talet z om z multiplicerat med z1 är lika med z2. Och hur gör vi då? Jo, eftersom om vi kollar på z2 så har ju argumentet ökat med 90 grader från z1. Så argumentet för z2 är argumentet för z1 plus då 90 grader. Och går vi in och kollar här, argumentet för z2, ja det är argumentet av z plus argumentet av z1. Som vi kan skriva på det här sättet. Och då ser vi att det innebär att argumentet av z måste ju vara 90 grader. Vilket vi kan se eftersom det ena talet har vridit sig 90 grader jämfört med det andra. Då måste vi ha att argumentet av z är lika med 90 grader. Så då vet vi argumentet av z, sen måste vi veta absolutbeloppet. Ja, vi har ju då att absolutbeloppet av z multiplicerat med absolutbeloppet av z1 ska vara lika med absolutbelopp av z2 eftersom vi har den här likheten med absolutbelopp. Och absolutbeloppet för z1 och z2, ja de är givna. Vilket innebär att absolutbeloppet för z kommer att vara 2 eftersom vi har z1 är 1. 1 och z2 är 2. Och då blir absolutbeloppet av z 2. Vilket innebär att talet z är då 2 cosinus 90 grader plus i sinus 90 grader. Och vill vi skriva i formen a plus b så blir det 2i. Vilket är vårt svar. Talet z är 2i. Och det kan vi se genom att argumentet ökar med 90 grader så måste det vara talet i. Och sen så blir då absolutbeloppet har ju multiplicerat med 2. Så det här är vårt tal, z.